En tidig vårvintermorgon besökte vi Eva och Seth Åkerlund i deras hem i Eugmo. De hade gjort vackra snöskulpturer som prydde gården. Eva, hur kom du riktigt med i det här? Hur började du att skulptera snö? No tässä miehen kanssa ruvettiin katselemaan näitä, kun paljon oli ollut kilpailuja muilla, täällä Suomessa näitä Suomen mestaruuskisoja oli ollut. Ja sitten hän oli kovasti kiinnostunut tästä ja sitten minä rupesin hänelle mukaan tähän hommaan ja apupoikana on ollut. Lunta, paljon työtä tässä, että pitää tarvitaan paljon apua. Joo, ja joka talvi tulee uusi lumi, niin aina sitten ruvetaan, kun uusi lumi on tullut, niin tulee kiinnostus aina tähän hommaan. Tycker du det roligt att skulptera snö? Joo, kyllä se on oikein hauskaa olla mukana. Ni har varit i skolorna och gjort snöskulpturer med barnen. Ska du berätta lite om det? Joo, se on oikein hauskaa ollut mukana lasten kanssa siellä. Ja lapset on niin kiinnostuneita, kaikki ne on ollut niin. Ja opettajat on ollut mukana mielenkiinnolla kaikessa tässä. Ja joo, ehkä se on lapsille niin, tämä on uusi ala kouluissa, niin että ne on siitä varmasti niin. Ja lumi on aina lapsia kiinnostanut. Että mä uskon, että se on heille ollut oikein hauska. Ja näkee, että ne on ollut innolla mukana siinä touhussa. Det här är något problem som man ställs inför om man liksom tecknar en teckning utav en kines, så kan man ju med färger. Färger som markerar gul, eller om man lagar en neger så kan man på, med färgerna laga svart. Men om vi ska laga oss nön så är ju vit det här materialet, så måste ju försöka få fram med på en annan vis. Då har jag vatten igenom det här sovet, så lägger jag snön i så vi får en lämplig massa att arbeta med. Nu har jag börjat påge dig med det här ska vara till en kines. Och så kan man använda som karikatyr lite, som man tar fram bara vissa drag hos det här folkrasen. Och här då för en kines del så är en breda platta näsa. Och att huvud liksom var bredare neråt, det smalnar av uppåt. Och ytterligare för att förstärka det här så har vi lagt en, jag tror det är lämplig mössor som de använder. Det här traktet kan vi fullbord lite ännu. Och så kan vi lägga ett tror det pipsjägg som är kallas. Skägg är ju mycket, för nu liknar det faktiskt. Jo, det här är ganska mycket. Här med små detaljer så kan man få fram mycket. Att nu ser vi på det här sidoprofilen igen. Om vi ändrar ju det här. Ytterligare så kan vi ännu laga som en flätu och ta ge. Kinesen har ju några sorters flätu. Jag ska ta med kniven lite. Skuggo igen, så ska vi lägga en flätu.
för att få det här flätet färdigt så skulle vi måste klippa och fortsätta som neråt på ryggjämbet. Men här kan vi ju inte i det här fallet, och då är bara sånt vi har en kropp, utan vi har bara det här. Så det får man ganska snabbt en profil på en kines. Det här är förstås nog lite karikatyrform, och man måste vara lite ilaka för att få fram det här draget. Det gäller att ha studerat människor för att riktigt lägga märke till sådana här detaljer. Har du gjort det? Nej, inte vet jag mer än andra personer, men kanske om man har ett bra bildminne så räcker det till. Men djur, om man ska laga djur så måste man nog studera dem en hel del. Har jag nog gjort då, som olika djur. Har du bilder som du utgår ifrån, som är riktigt konkreta bilder, eller finns det bara in i huvudet på dig? Nej, nu använder jag bilden, och så brukar jag rita det här djuret för dig med penna, och så på det viset så lämnar det bättre i minnet. Vilket föredrar du att arbeta med? Att göra människor eller göra djur? Ja, no, det är nog svårare till att göra människor, så det är nog intressantare. En större utmaning? Ja, en större utmaning, ja. Har du flera exempel? Ja, vi hade nog flera igen. Det här ska föreställa en afrikan. Och han har ju en annan form på huvudet än en kines. Han har stora läppar. Det märks tydligt. Och näsa är ungefär samma form. Han är ganska bred stora näsa. Men på det här huvudet så far som mer upp som bakåt. Det är förstås i karikatyrform det här, och så är lite överdrivet kanske, men nu ytterligare med det här så kan vi fortsätta på det viset att vi lägger hår i, då är det krulligt hår, och det är lite kallt i arbete med det här, och det måste arbeta bara händer. Det går till helt enkelt på det här viset att vi bara kastar på. Ja, det var ju men det måste vara en lämplig våtmassa. Det här får inte vara för våt och inte för torr. Har du något speciellt recept för att få massan precis lagom, eller är det bara enligt känsla? No, det är nog känsla, och så måste ju vara nysnö förstås. Fin nysnö. Så man kan inte använda klimpar? Nej, det får inte vara några klimpar. Men det får ju vara allt för grovkornet heller det här snön, utan det ska vara... Det ska vara helst fin nysnö om det finns. Nu ser vi att strax så ändrar det så det är lite. Det är en helt lite, annan figur. Ja, så fick vi hår på det här. Var har du lärt dig att få fram allt det här? Har du bara kommit på knepen själv? Nu har jag sett förstås en del på aderskulptörer vid tävlingar. Men annars har jag nog arbetat fram mig bara så det på egen hand kommit på de här arbetsmetoderna. Och just med det här ansiktet så hamnar man nog lagar dem ganska mycket som utan handskar. Alltså med värme av det här handen så får jag ju slet. Om man håller en stånd så då får man ju en slät i nytu. Så här värmer det här handen så mycket så får man ju inte med handska på. Ja. Finns det några speciella regler då man skulpterar snö? Vad ska man komma ihåg? Nej, det vet jag, menar speciella regler. Det är som vilket annat material som helst. Jag tycker att det är lätt arbeta på det viset att man kan liksom lätt ta bort och lägga till. Det är en fördel nog med det här snön. Kanske till lika så är svårt att hålla fast den här ni är ju inte samma som en annan material. Utan det är svag till lika nog. Och det är viktigt att ha rent det här snön, att man inte har några orenheter i den. Det måste vara
Söker ett så rena snö som möjligt. Här har du ett till ansikte. Ja, det här ska nog föreställa en kvinnofigur och det här är nog en, ska vi nog kalla en europeto som avviker från det här två tydligt. Det här kanske mindre, ska vi säga, nättare i det här dragen i ansiktet. Näsa är mindre och mun är kanske mindre. Nu har vi samma sak i fortfarande som vi har bort det här håret. Det kan vi lägga till, men vi ska ta på ett lite andra vis än som jag gjorde igen. Jag lägger det här snön i ovanpå. Och så kan man ta i det här hövosodenen och så rullar man ner. Jag vet inte huruvida det tar fast något och hända frys det här. Lite torr snö. Det här brukar nog lyckas ganska bra att man bara rullar i snön så det så får man en snygga permanent igen. Vi ska lägga nog lite mer torr snö. Genom att jag frågade det här under nattens lopp så det skulle borde vara fuktig. Jag vill inte riktigt fast. Jag måste nog hjälpa till när lite så där. Har du någon aning om hur många skulpturer du har hunnit göra under årens lopp? Ja, tog det riktigt stora skulpturer så har vi inte lagat riktigt med kanske några tiotal. Men det här små så har nog varit åtgärdliga. För det är nog som med allt annat att man måste nog liksom träna hela tiden, öva hela tiden. Och man ska göra några framsteg. Man behöver inte laga hela skulptyn utan han kan ju laga som bara detaljer ova. No joo, nu såg vi igenom att med ganska lite så fick vi igen fram ett ansikte igenom. Det här föreställer en europé. Nu har vi den tre olika nationaliteter här. Jo. Nu har vi igen det här som jag sysslar med i vinter som är föreställt ett barn och förstås formatet är mindre och draget i ansiktet är små. Näsa är kort och lite uppåt svängd. Genan kan man om man vill laga det här liksom är färdigt så lägger man en liten frisyr åt. Bara som är ett tunn hår igenom ovanpå. Det behövs inte så riktigt mycket så får vi fram med dig med det här. Jag har fått se prov på tre olika frisyrer och tre olika människor. Det ser verkligen riktigt levande ut. Nå jag hoppas att det är korta tid om vi beaktar att man måste göra utomhus och materialet är snö. Så där skulle man få vara inomhus där det är varmt och kanske använda annat material så skulle jag kunna lägga mig tid på. Men det är lite kallt om händret jag använder.
använda vatten så det tar minusgrader. Men det är enda möjligheten till fåna. Man kan ju inte laga det här inomhus utan få ett vungen till arbete. Arbete utomhus och är utsatt för väder och vind. Men eftersom det är roligt så är man väl kanske gärna ute? Ja, jag trivs nog utomhus och jag har ju tagit arbete annars och jag är ute. Så jag fryser inte riktigt fort om händer, utan jag är ganska van nog till arbete. Så det är bara händer. Hur började ni riktigt med det här skulpterandet? Ja, när som Eva berättade så såg vi ju i tidningar att de hade tävlingar till och med och vi var intresserade och prova på det på gården här hemma. Vi tyckte att det gick bra och så har vi fortsatt så nu är 4 vintrar som vi har hållit på med det här. Ja. Och ni har varit i skolorna och besökt alla lärarnas skolor och gjort skulpturer med eleverna. Kan du berätta lite om reaktionerna? Ja, här kom ju till på det viset att på initiativ av kulturnämnden i Lasmo så började ju det här ändå. Vi har faktiskt varit all 4 skolorna i Lasmo och 3 i Jakobstad. Det intrycket som vi har fått då det här så är nog enbart positivt att både elever och lärare har varit väldigt intresserade av det här. Och eleverna till och med så mycket att de kanske till och med för ivriga de har inte kommit kanske ihåg att nu och då som ser på vad de håller på med utan de har varit så ivriga så de har varit liksom ovanpå det här arbetet hela tiden istället för att man kanske ska vara lite som vi ser då om det här hopet, men det är väldigt så ivriga så. Och vi tycker att det är viktigt att eleverna i det här åldern så får själv göra någonting. Och snö är ju ett material som ju finns för det mesta och som är kanske lämpligast för så det är stora grupper till arbete med. Kan du ge exempel på några saker som de här eleverna har tillverkat? Ja, det är ju allt möjligt. Båtar och djur och slott. Och vi hade ju kanske 10-15 olika motiv som vi har sysslat med i skolorna. Har eleverna själv gjort de här skisserna till de här? Eller är det ni som har kommit med idéerna? No, vi kan säga att det är nog ett samarbete mellan oss, Eva och mig och lärarna och eleverna så har vi kommit till resultat och så vi har gjort kanske vissa kompromisser och beroende på snötillgång och väderlek och så bortåt. Men eleverna tycktes uppskatta det hela? Ja, no, här intrycket fick vi åtminstone att de var väldigt, väldigt intresserade. Borde det här vara någonting som erbjuds varje år? Att eleverna får möjlighet att skulptera i snö? Ja, nu är min åsikt att det avviker ju i alla fall betydligt från det här vanliga konstundervisningen i skolorna som ju går mest ut på teckning kanske. Och det här är ju något annat i alla fall genom att man får göra skulpturer som är flerdimensionerade. Som är ju en annan känsla till fålaga någonting som är helt runt istället för att sitta in och teckna. Så jag tror nog att både lärarna och eleverna skulle nog tycka om de skulle få ha en dag varenda vinter. Hur är det med de här skulpturerna som har blivit gjorda vid skolorna? Vet du om de har fått stå kvar eller om de har blivit förstörda? Nej, det är nog Vedeleitsi som har förstört dem. Nu tror jag att de annars har fått vara i fred nu. Men det här vinter som vi har haft nu, det här sista året så ju det är ganska besvärligt att arbeta med snö egentligen för det har varit blid och kallt om vartarna och så har det varit alldeles för lite snö, åtminstone turvis. Tack ska ni ha och hoppas vi får se mer av era skulpturer. Ja, nu ställde vi gärna upp om någon vill ha oss nu. Ja, tack.